Mitt namn är Peter Blombergsson och jag kommer från Jämtland. Hej Peter, vad är det för fråga du skulle vilja ta upp här på Gastronomiskt Forum i Nyköping? Det är många frågor, men jag har problem hemma på gården med att få mina anker försäkrad. Jag försöker göra goda produkter, frigående anker, men det är bara burfågel som kan försäkras i Sverige idag, tyvärr. Du menar alltså att för att du har dem lösgående ute så är det inget försäkringsbolag som vill hjälpa dig med att få dem försäkrade alltså? Jo då, men till en kostnad så det är helt orimligt. Ja, så är det. Och det skulle du vilja prata om här? Det hade varit något att ta upp, se om andra har samma problem med sina djur. Mm. Varför blir dina anker bättre för att de är ute? Och de får tillgång till vatten, gräs, flugor, kusar, allt som djur älskar. De slipper pelletsfoder helt enkelt. Ja. Man pratar mycket om salmonella och annat för fåglar som är ute. Men det är ingenting som du upplever som något problem? Nej, har aldrig råkat ut för det faktiskt. Nej, inga problem alls. Mink, varg? Mink en gång, ja. Rensa ett helt tankhus för mig. Rovfågel emellanåt, men de äter i alla fall upp en och samma fågel tills den är slut. Minken går in och dödar hela huset. Därför är det angelägen att få kunna försäkra dina fåglar? Det är en av anledningarna, ja. Det är ju det jag försörjer mig på. Man kan försäkra sin verksamhet, men tyvärr så faller ankerna mellan stolarna där. Ren, lösgående får, allt går att försäkra, men inte mina anker, tyvärr. Ja, det låter som en fråga för Matsverige att diskutera. Men sen är du också fianist i Matverk. Ja, jag kommer med björksirap från Jämtland. Mm. Då får jag önska dig Peter lycka till på finalen. Så hoppas du får en bra tid här nere i Sörmland. Det blir det nog. Tack så mycket.